Det kan inte vara bra. Vilka ögonlock. Titta, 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 titta nu då. Så tog grön till. Wow, titta. Glupska rackare, men alltså. Titta på den här, jättestor. Vilka roliga munnar de har. Herregud. Nej, men vänta. Camilla, gör så med munnen. Nej, men det är samma, du har ju samma. Det är samma. Men det är ju helt samma mun. Nej. Camilla, kan du säga någonting? Låt oss prata. Vänta, vi måste få upp den. Hej, jag heter Camilla. Vad säger du? Jag Bra.